Hej. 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 Hur går det? Doktorn sa att det inte hände någonting i natt, så vi kunde åka hem, sa han. Jaha. Vad är det här? Väskan? Hur har hon fått tag i den? Vem har tagit hit den? Det har jag gjort. Varför då? Mamma ville det. Vadå ville? Hon ville det. Hon vill ta med sig väskan till himlen. Hon tror hon kan ta med sig väskan till himlen. Ja, hon vill så gärna ha med sig den. Jag tycker du ser berusad ut. Ja, du är elak som vanligt. Ja, ja. Ni vet väl vad som finns i den väskan? Jo, jo. Alla hennes smycken. Pappas guldklocka. Vigselring. Och manschettknappar. Och jag vet att där finns ett kuvert också. Med pengarna som hon fick för bilen. Över 70 000. Ja, jag vet. Det här går ju inte. Den kan vi inte lämna kvar här. Det förstår ni väl? Ja, försök själv. Jag vet att du kommer till himlen, mamma. För du har alltid varit snäll. Precis som pappa. Han är där nu. Och han väntar på dig. Han fick inte ta med sig sin guldklocka. Ja, där ser du. Man får inte ta med sig det här till himlen, mamma. Nej, man får inte det, mamma. Man får inte det. Du får nya smycken i himlen. Man får inte ta med sig den här. Det funkar inte så.